Eftersom våran Yumi är modulär och kan flytta på den, så efter att man har flyttat på den så kan våra positioner bli lite konstiga. Alltså där roboten plockar upp och tar ner saker. Plockar upp allt tillsammans. Men när den plockar ner saker, eller sätter ner saker, så kan de ibland hamna lite snett. Vi säger att de hamnar så här. Då måste man ändra positionen. Och det ska visa hur man kan göra nu. Det är ganska enkelt. Så vi kan börja med att få roboten hit. Vi säger att du vill ändra positionen här. När den släpper här. Så vi tar roboten hit. Och då kan vi egentligen bara köra igång. Vi sätter den, den är auto motor som det är bara så här. Bara trycka till den. Så startar den. Sen här så kan vi sätta den i manual egentligen. Så kan vi ta ett steg i taget så. Och för att se det här tydligare då, vad som är vad. Och för att sen också kunna ändra positionen. Så går vi till code. För att hitta vår kod där vi är. Kunna läsa av. Modul 1. Och station 2. För det är den jag kör nu. Och då ser vi att vi är på den här raden just nu. Kör vi den. Nästa är den här, regrip point 2. Och tredje är att den ska röra sig till regrip drop. Om vi kör den så ser vi att det är den där positionen där. Vi kan köra hide menu. Det är alltså den här positionen, regrip drop, som vi kan ändra på. Och det är superenkelt. Man kan gå in, om man vill ändra den, på jogga. Och så ser man till att man är på linear. För att det blir mycket lättare att jogga den linjärt. Och att koordinatsystemet är tool. Så det är egentligen bara, nu är den här positionen så bra så jag vill egentligen inte ändra den. Men jag gör det för att demonstrera. Så om vi tar upp den lite. Ner blir det. Upp den lite. Går upp och så ner. Så. Och så, sen går man tillbaka. När man har jagat den där man vill ha positionen. Här vill vi ha den för att den är bra där. Då går vi till den. Trycker på den. Show menu. Och så trycker man på teach position. Teach position. Och nu vill inte jag göra eftersom den som var förut var bättre. Men då är det bara att ni trycker på teach. Och så kommer den ja, att gå efter den här positionen istället. Så kommer den, ja, så har ni lärt er positionen. Och så här går det att göra då med alla positioner egentligen. Det är bara att ni hittar, det är bara att leta efter positionen i koden. Och så trycker ni på positionen, vilken det nu är. Det kan vara vilken som helst. Den här, den här, den här. Och så trycker ni på teach position. Show menu. Teach position. Så måste vi markera den då. Ja, det var det.